Hej på er kära vänner, Joel här. Ja, idag red jag på en ny häst idag. En nordsvensk, en svart nordsvensk häst som heter Svarten. Ja, och det kommer en video på detta, så här kommer video. Bra! Och långt ifrån, rund och stor finvolt. Toppen! Nu blir det bra. Bra, Joel!